Välkomna hit till det här seminariet om de nya yttrandefrihetsfrågorna. Och vad menar vi egentligen med de nya yttrandefrihetsfrågorna? Ja, i det här sammanhanget så avser vi till exempel ansvaret för internetoperatörer, skyldigheter för dem att ingripa mot intrång som deras användare gör, allmänna lagstiftningskrav på blockering och filtrering av internet. Och även internetoperatörers roll i det här sammanhanget när de mer frivilligt begränsar hur man kan kommunicera på internet kommer vi att beröra. Liksom anonymiteten som ett skydd för yttrandefriheten. Och Sveriges internationella arbete när det gäller friheten på nätet. Och ett genomgående tema här under dagen är att vi ska försöka ta reda på hur ser egentligen sambandet ut mellan yttrandefriheten på nätet i mer rättslig mening, skyddet för yttrandefriheten och det öppna internet som vi har talat mycket här om under internetdagarna. Vad är egentligen sambandet mellan det rättsliga skyddet för yttrandefriheten och ett öppet internet? Mitt namn är Daniel Westman och jag är lärare och forskare i rättsinformatik vid Stockholms universitet. Jag är också styrelseledamot i ICE och SE bland annat, och det är en av medarrangörerna då till det här seminariet. ICE har ni hört mycket om eftersom den internationella ordföranden var här igår och pratade om ICE och vad ICE står för när det gäller öppet internet och sådana saker. Så det ska jag inte besvära er så mycket mer. Jag kan bara nämna då att ICE finns också i Sverige, och vill man veta mer om det så kan man gå in på ice.se. Jag är inte ensam här då, utan vi har en mycket kunnig panel som ska hjälpa mig med de här frågorna. Närmast mig sitter Johan Hallenborg från UD, som är till stor del ansvarig för svenska arbetet när det gäller friheten på nätet, som ju svenska regeringen har som en profilfråga numera, och även bistånd till att främja öppet internet. Och Johan ska komma tillbaka och berätta lite mer om det. Vi har Staffan Jonsson som ersätter Marcin de Kaminski som tyvärr har en sjukt barn hemma, så han kunde tyvärr inte komma ifrån. Vi hälsar till Marcin. Staffan jobbar med policyfrågor på .se, men han är här idag och representerar i egenskap av styrelseledamot i ISOC och ska säga lite grann om ISOCs perspektiv på det här med öppet internet och yttrandefrihet. Vi har Nils Funke som är tryckfrihetsexpert och journalist. Han är för tillfället sekreterare i så kallad yttrandefrihetskommittén som ser över Sveriges grundlagar, specifika grundlagar när det gäller yttrandefrihetsskyddet, alltså tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Han har skrivit flera saker om böcker om yttrandefrihet bland annat. Och sen har vi Patrik Hiselius som jobbar med policyfrågor och regleringsfrågor på Telia Sonera och är jurist och har följt frågor kring bland annat ansvar för internetoperatörer, nätneutralitet och ur en operatörs perspektiv under många år och har stor kunskap om det här. Och tillsammans hoppas vi att vi ska kunna reda ut de här ganska snåriga frågorna. Och vi ska börja så att jag ska göra en liten inledande presentation där jag så att säga anlägger ett juridiskt perspektiv på det här. Berätta lite om yttrandefriheten och hur man kan se på de här som vi kallar då nya yttrandefrihetsfrågorna utifrån ett mer traditionellt rättsligt perspektiv. Och hur man skulle kunna se på sambandet mellan yttrandefrihet och ett öppet internet. Och sen kommer Johan in och berätta lite om den internationella dimensionen om Sveriges arbete med de här frågorna. Och sen har vi en paneldiskussion med oss alla här där vi försöker bena ut de här frågorna lite närmare. Och vi kommer också öppna upp synpunkter och frågor från golvet. Och då finns det folk som springer med mikrofoner här och allting spelas in. Så ni får vänta tills mikrofonen kommer så att allting kommer med på bandet.
som sagt var, jag tror att när vi är klara idag så kommer vi ha benat ut de här frågorna lite, men jag tror inte vi kommer att kanske ha kommit hela vägen när vi har löst det här. Jag har en ganska ödmjuk inställning till att det här är ganska komplexa frågor. De berör många olika områden. De berör både teknik, juridik och politik. Men jag tror i alla fall att det är viktigt att börja diskutera de här frågorna från ett mer principiellt perspektiv, och det är det vi gör här idag. Lite kort om yttrandefriheten då, som en så att säga grund för de här, komma in på de här nya frågorna sen. Yttrandefriheten är ju anses ju vara en mänsklig rättighet som skyddas i flera internationella instrument. FN-stadgan och Europakonventionen till exempel. Och i huvudsak är yttrandefriheten ett skydd. Och det är ju viktigt när vi diskuterar de här frågorna om internetoperatörerna till exempel och vad de ska ha för skyldigheter och så. Ett skydd gentemot det allmänna, det alltså enskildas skydd mot det allmänna. Det är så att säga kärnområdet för yttrandefriheten. Men man kan också se att det finns en viss skyldighet, framförallt enligt Europakonventionen, för stater att skydda enskilda mot andra enskildas ingrepp i deras yttrandefrihet. Så att det är så att säga inte bara den här relationen stat-enskild, men det är så att säga kärnområdet på när det gäller yttrandefriheten. Yttrandefriheten är ju inte absolut i rättslig mening. Den rättsliga yttrandefriheten är inte absolut, utan det finns en tillåtna begränsningar som bland annat räknas upp då i de här internationella konventionerna. Motstående intressen som motiverar att man får göra begränsningar i yttrandefriheten. De ska då vara nödvändiga i ett demokratiskt samhälle, och de begränsningarna ska vara proportionerliga. Men det är också en fråga som är viktig när vi talar om förhållandet mellan öppet internet, som ju ofta handlar om total öppenhet, kontra yttrandefrihet då, där det så att säga finns vissa gränser för yttrandefriheten. Vi diskuterar egentligen inte under dagen då de här gränserna, vad egentligen ska vara yttrande, vad ska vara skyddat och vad ska inte vara skyddat, det vill säga till exempel hur långtgående begränsningar i form av upphovsrätt eller integritetsskyddsbestämmelser ska vi ha, utan det är ju så att säga ytterst en fråga som är politisk, utan vi försöker diskutera då de här nya hur yttrandefriheten kommer upp i nya sammanhang istället då. Men det är klart att de här frågorna naturligtvis hänger ihop. Mycket av så att säga kritiken och många av de som åberopar yttrandefriheten kanske många gånger kan också vara kritiska till att upphovsrätten till exempel är för långtgående. Men det är delvis också en annan diskussion. I Sverige har vi ju också skydd, dels allmänt i grundlagen, regeringsformen för yttrandefrihet, men vi har också det som ofta diskuteras när man pratar om yttrandefrihet i Sverige, de särskilda grundlagarna i form av tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen, och de tar ju sikte på vissa specifika medieformer då. Tryckt skrift, radiosändningar, tv-sändningar, men även vissa saker som sker på internet och i databasform kan omfattas då av yttrandefrihetsgrundlagens regler. Och det här är ett väldigt omfattande regelverk, ganska komplext och detaljerat. Man kan säga att det bygger på ett antal principer som ofta nämns i de här sammanhanget. Bland annat man har principen om ensamansvar. Typiskt sett är det den ansvariga utgivaren som ensam svarar för någonting som yttras i de här skyddade medierna. Alla andra, den som distribuerar, den som meddelar och så vidare eller medverkar i ett program, är då typiskt sett fri från ansvar. Det är också en sån här fråga som kan aktualiseras när vi diskuterar förhållanden på internet, där det inte på samma sätt ofta finns någon tydlig som tar ansvar för ett yttrande. Och då är frågan, kan man fortfarande upprätthålla de här friheterna för de som medverkar och distribuerar och sådana saker. Vi har ett skydd i form av ett censurförbud, att man inte får, staten, det allmänna, får inte ingripa på förhand mot ett yttrande, ställa krav på att saker ska granskas på förhand. Och det är ju en väldigt grundläggande princip i yttrandefrihetsskyddet, inte bara i svensk rätt och inte bara inom TFUGL utan i internationellt sett också. Det finns en särskild brottskatalog. Man räknar upp exakt vilka brott som är vilka brott som är förbjudna då och vad som är ett tryckfrihetsbrott inom de här lagarnas tillämpningsområde. Och det finns något som heter etableringsfriheten, att var och en är fri att tillhandahålla de
medier som omfattas av de här grundlagarna och tillhandahålla till exempel teknisk infrastruktur som ska användas för att sända radio eller trycka skrifter utan begränsningar från staten. Det är också en fråga som är så att säga, en del av yttrandefriheten, och det hänger också ihop med det här som man pratar om man ska ha vissa skyldigheter till exempel för privata aktörer, internetoperatörer, att tvinga dem att förmedla visst innehåll. Då kan man se det som å andra sidan, någonting man gör för att främja andras yttrandefrihet, men samtidigt uppfattas det då i, enligt svensk rätt, som ett ingrepp i de här aktörernas yttrandefrihet. Nämligen deras etableringsfrihet. Och tanken är då att man ska inte tvingas att förmedla någonting man inte vill i sina nät. Så att där finns det då ett undantag i svenska yttrandefrihetsgrundlagen bland annat då för skyldigheten att förmedla viss trafik, till exempel samtrafik inom telekomlagstiftningen och så vidare. En sak man kan konstatera och som hänger ihop med de här frågorna vi diskuterar idag, det är att skyddet för själva mottagandet av information är relativt begränsat i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Det handlar mycket om att yttra sig och begränsningar som får ske när det gäller yttrandet, men däremot mottagandet. Och det är en sak som är viktig på internet, att mycket handlar ju på nätet om, så att säga, man kan inte alltid hindra någon från att kommunicera, men stater försöker ofta hindra mottagandet av information. Där kan man så att säga, potentiellt se en svaghet i dagens yttrandefrihetsreglering. Alltså. Det var några korta ord om yttrandefrihetsskyddet. Vi kommer tillbaka till detaljer sen senare. Det här konceptet med öppet internet, hur ska man förstå det då? Och hur förhåller sig det till yttrandefrihet? Ja, i någon mening så är ju öppet internet, det handlar ju om så att säga, själva den faktiska tekniska kommunikationen. Att den ska vara fri och utan begränsningar. Det är i grunden en teknisk fråga. Att kommunikationen ska vara effektiv. Men det har ju på sikt, med tiden blivit så också att det här mer och mer uppfattas som ett värde i sig, den här tekniska infrastrukturen som internet bygger på. Nästan som kanske en ideologi kan man säga då, att det ska flyta fritt alla paket på internet. Alla begränsningar ses som oönskade med det här synsättet. Kan man ju se att det här är ju inte direkt kopplat till den balans som finns alltså inom yttrandefrihetsskyddet, utan det är ju delvis någonting annat. Och varför tycker man inte begränsningar är bra då om man förordar ett öppet internet? Ja, det kan ju vara allt ifrån att man tycker att det är principiellt fel. Varje så att säga, ingrepp i kommunikationen är på principiella grunder fel. Man kan säga att man kan ha argumentet att det inte är effektivt ändå. Det kommer aldrig att fungera, för nätet fungerar så att det kommer alltid att gå runt de här hindren och så vidare. Och man kan mena då att det här skadar nätets funktion, de positiva effekter nätet har när man försöker ingripa i kommunikationen på det här sättet. Och det här innebär ju så att säga delvis en annan syn på, alltså argumenterar man för ett öppet internet i den här meningen, så blir det ju att man delvis också argumenterar för en annan balans mellan vad som är tillåtet, vad ska vara tillåtet och inte tillåtet. Och därför är det intressant att titta lite närmare på det här förhållandet mellan yttrandefrihet och tanken på ett öppet internet. Några egenskaper då hos nätet som är viktiga att tänka på när vi diskuterar de här frågorna är då naturligtvis anonymiteten eller möjligheten att uppträda under så att säga, en annan identitet än man faktiskt har. Det här gör ju att det många gånger är svårt att hitta den som faktiskt yttrar sig och begår ett brott. Något som är brottsligt enligt den reglering vi har. Det här gör ju bland annat att trycket på att, så att säga, filtrera, blockera, göra andra typer av åtgärder blir så att säga, politiskt sett ofta ganska stort. Så det är någonting som är en viktig faktor, rätt eller fel. Man kan så att säga, hålla med om att det är rätt lösning på det. En annan aspekt är naturligtvis den internationella dimensionen. Yttrandefrihetslagstiftningen är ju i grunden nationell. Medan nätet är gränsöverskridande, om man säger att den nationella lagstiftaren ska vissa synpunkter, vad som är tillåtet yttrande, vad som inte är tillåtet yttrande, så är det naturligtvis så att det finns olika regler i olika länder. Hur ska man hantera det?
Det blir också problem med effektiviteten naturligtvis i lagföringen. Säg att man så att säga, istället bestämmer sig för att man ska hålla den ansvarig som faktiskt har begått ett övertramp av yttrandefriheten, så kanske inte det alltid fungerar, för att vissa länder har, är det inte förbjudet, eller även om det är förbjudet så finns det ingen effektivitet, så att man kan inte hindra någonting på det sättet. Det är återigen någonting som gör det här, ökar pressen på att det ska, man ska vidta andra åtgärder för att förhindra oönskade saker som sker på nätet. Ja, det är några egenskaper som så att säga påverkar den här, de här frågorna vi diskuterar här under dagen. En fråga i det här sammanhanget också, hur ska man se på egentligen juridikens roll i förhållande till internet och tekniken? Ska man liksom se det som att ja, men det handlar bara om att ha att det är samma rättigheter naturligtvis som gäller på nätet? Men ska det också vara samma avvägning mellan de olika intressen som finns i lagstiftningen idag? Eller är det så att nätet på något sätt genom sina speciella egenskaper förändrar den här balansen mellan yttrandefrihet och begränsningar, till exempel yttrandefriheten? Det är en fråga att diskutera. En annan fråga, ska det vara samma regler? En sak att det är samma rättigheter, men ska det vara samma regler också som styr? Det är kanske inte lika självklart, för samma regler kan ju få olika effekt i olika tekniska miljöer. Det är också en fråga att diskutera. En annan sån här grundläggande fråga om juridikens roll i det här sammanhanget är, i grunden handlar ju nätet om kommunikationsstandarder, programkod och så vidare. Och i viss mån så blir det en kamp här mellan så att säga, tekniken som fungerar på ett visst sätt och juridiken som säger att det ska vara en viss balans. Och det som så att säga, erfarenheten säger det är att det är väldigt svårt att bygga in de här rättsliga balanserna i tekniken. Det vill säga att få en, till exempel en blockeringslösning som exakt motsvarar vad som är tillåtet respektive otillåtet enligt yttrandefrihetslagstiftningen. Och det är också ett problem. Hur ska man göra då? Innebär det att då är inga blockeringslösningar acceptabla i rättslig hänseende, eller måste man så att säga ompröva det här på något sätt, eller kan man acceptera en viss överblockering till exempel? Ja, då några korta ord om de här olika temana som jag nämnde då, som vi ska borra lite närmare i. Ansvaret för mellanhänder. Det handlar ju helt enkelt om frågan, ska den som tillhandahåller tjänster på nätet kunna ha ett straff- och skadeståndsansvar för den situation där deras tjänster används för att begå ett yttrandefrihetsbrott eller ett annat typ av brott av användarna. Och jag menar, utgångsläget enligt straff- och skadeståndslagstiftningen är ju det att den som begår en viss handling ansvarar för den. Men sen finns det ju olika typer av medverkansregler, och de här har ju då i stor utsträckning kommit att tillämpas mot såna här internetleverantörer. Det är inte specifika regler just för en internetmiljö, utan det är allmänna regler om till exempel i svenska brottsbalken sägs att den som främjar en gärning med råd och dåd, den kan straffas för medverkan. Det kan ju då när det tillämpas på de som tillhandahåller såna här medverkanstjänster, så kan ju det få potentiellt ganska långtgående effekter. Klart att alla tjänster kan ju användas för att förmedla information på nätet. Det kan användas både för lagliga och olagliga ändamål. Det är naturligtvis inte som så att man som tjänstetillhandahållare får ett strikt ansvar, utan tvärtom så är ju så att säga ansvaret antagligen i alla fall i Sverige relativt begränsat. Det är de här uppenbara fallen när man känner till eller verkligen haft som syfte att en viss tjänst ska användas för ett visst ändamål. Då kan man hållas medverkansansvarig. Men yttrandefrihetsfrågan i det här sammanhanget är ju den att om de här tjänstetillhandahållarna, till exempel de som tillhandahåller så här lagringstjänster där man kan lägga upp material på nätet, om de vet att de har ett ansvar, så kan ju de så finns det en risk att de så att säga, när de får påstötningar och tar bort visst material, hellre tar bort lite för mycket än för lite. De har svårt att göra en så att säga korrekt rättslig bedömning. De kanske tar bort någonting fast de egentligen inte är skyldiga att göra det. Det vill säga ett för långtgående ansvar för mellanhänder riskerar att göra begränsningen av yttrandefriheten större än den egentligen ska vara. Så det här är helt klart en yttrandefrihetsproblematik, även om den så att säga, sällan i traditionell yttrandefrihetsdiskussion diskuteras som ett yttrandefrihetsproblem.
Och i viss mån så skapar man ju en trygghet och förutsebarhet för internetoperatörer i det här sammanhanget genom att det finns särskilda regler om ansvarsfrihet för dem i så kallad e-handelsdirektivet och e-handelslagen. Men även inom ramen för det så finns det så att säga en viss osäkerhet här. Den andra frågan är ju då det här med blockering och filtrering och statliga krav på att man ska blockera, filtrera eller stänga av användare på nätet. Här har vi hört ganska mycket under internetdagarna så här långt om det här. Och det finns ju allt ifrån då de här uttryckliga lagarna som tar sikte på det här. Vi har den här nya lagförslaget i USA då, stopp online, vad heter det? SOPA, det är lite roligt på svenska, som ju handlar om, ger staten möjligheter att gå till domstol och förelägga internetoperatörer bland annat att upphöra med viss verksamhet i form av vidta så att säga, de blockeringsåtgärder de kan vidta, men som även riktas mot andra typer av mellanhänder, till exempel betaloperatörer och de som förmedlar betalningar och sådana saker. Vi har det här EU-direktivet om skydd mot övergrepp av barn, där det finns en bestämmelse som talar om blockering av barnporrsajter. Och det har också föreslagits olika typer av blockeringar när det gäller speltjänster på nätet, olagliga speltjänster. Så det här är någonting som diskuteras i lagstiftningssammanhang. I vissa länder har man ju avstängning på internet som en slags sanktion om man begår övergrepp, om man bryter mot lagen på olika sätt. Mest kända är väl den franska regleringen där man har den här three strikes-systemet eller graduate response, att man får varningsbrev vid påstått upphovsrättsintrång och sen vid tredje varningen kan man bli avstängd från internet och sättas upp på en spärrlista då. Det kallar jag för avstängning och det är väl en så att säga, frågan, är det överhuvudtaget en godtagbar metod för att komma till rätta med intrång på nätet, eller ska man säga att det måste ske på andra sätt? När det gäller blockering och filtrering är det ju ofta så också att det kommer in bakvägen genom att domstolar tillämpar redan befintliga bestämmelser som inte alls direkt är utformade för att skapa blockering och filtrering på nätet. Utan det kan till exempel vara upphovsrättsregler som säger att den som medverkar till ett upphovsrättsintrång kan föreläggas att upphöra med den handlingen. Och då har domstolar i många olika länder sett det som en medverkanshandling att blockera att tillhandahålla internetanslutning till exempel till en tjänst som kan användas för brottsliga ändamål. Och därmed så har domstolar bland annat i Sverige men även i andra länder förelagt internetoperatörer att då blockera trafik till vissa webbplatser därför att de anses då medverka genom att tillhandahålla internetanslutningen. Det där är ju inte okontroversiellt utan det finns ju många som menar att det här är ett problem ur ett yttrandefrihetsperspektiv. En del man skulle kunna framhålla till exempel att är det här verkligen att man ingriper i efterhand mot någonting som någon har publicerat? Eller är det inte en form av förhandscensur också, en form av begränsning redan på förhand? Eftersom en blockering egentligen hindrar all trafik till en viss webbplats. Alldeles oavsett vad någon lägger upp där så kommer allt som läggs upp på den sidan att blockeras. Alltså, domstolen har ju inte tagit ställning till det som kommer att publiceras där i framtiden. Så att redan på principiella grunder kan man hävda att blockering och filtrering kanske är tveksamt ur ett yttrandefrihetsperspektiv. Man kan också mena att man döljer ett problem istället för att ta itu med det. Så att säga, det man ska göra är att försöka få bort det här från internet, det som är brottsligt eller otillåtet. Nu finns det ju vissa problem med det, men man kan ju hävda till exempel att man ska i första hand försöka göra det. Hålla den som ligger bakom det här ansvarig, få bort det från internet. Först i andra hand i sådana fall blockera. Skulle kunna vara en lösning. Det här med att filtrera trafik i syfte att hitta någonting intrångsgörande, det vill säga gå in och titta i själva trafiken, det aktualiseras naturligtvis integritetsproblem. Det ligger ett väldigt intressant mål just nu i EU-domstolen till exempel som snart kommer att döma i det målet där en
rättighetshavare organisation i Holland har fått ett föreläggande i en domstol mot en internetoperatör att de ska implementera en filtreringsteknik, det vill säga gå in och titta i trafiken som alla internetkunder har, och om de kan identifiera några upphovsrättsligt skyddade verk då, så ska den trafiken droppas och så inte komma fram. Och här är bland annat frågan, är det här förenligt med integritetsskyddsregler som finns på EU-nivå? Så det kommer att bli väldigt spännande att se. Andra frågor som aktualiseras i det här sammanhanget är ju tredjemansintresset. När sådana här processer om att en internetoperatör ska blockera en viss webbplats, så är det ofta en process mellan internetoperatören och en rättighetshavare eller staten. Medan den som är egentligen kanske berörs av det här är inte part i den här rättegången. Och då kan det finnas ett problem. Vem beaktar dess intressen i den här? Kan man vara säker på att Patrik och hans kollegor så att säga, i varje process då kommer att försvara det intresse som så att säga, kunderna har i det här sammanhanget, som inte är en part i den här rättegången, men det är deras så att säga, möjlighet att kommunicera då, som begränsas. Och sen har vi naturligtvis också frågan om överblockering, att, så att säga, en blockering kommer ju träffa även sånt som är lagligt. Och är det acceptabelt eller inte? Är det proportionerligt? Frågan om nätneutralitet och frivilliga åtgärder som vidtas av internetoperatörerna. Där var jag inne på det tidigare. Är det verkligen en yttrandefrihetsfråga? Man kan ju säga att yttrandefrihetsskyddet handlar i första hand om förhållandet mellan staten och enskilda. Och inte så att säga, förhållandet mellan enskilda. I huvudsak kan man ju säga att förhållandet mellan internetoperatören och dess kunder borde väl vara något som regleras i avtal. Och är man inte nöjd med vad operatören gör så får man rösta med fötterna till exempel och byta operatör. Och det är väl så att säga den startpunkten i det hela. Men sen som jag sa så kan det ju vara så att i vissa lägen så finns det en yttrandefrihetsdimension också. När internetoperatörer, framförallt om alla internetoperatörer agerar på ett gemensamt sätt och begränsar en viss typ av kommunikation, så kan det vara någonting som aktualiserar en yttrandefrihetsfråga. Ett yttrandefrihetsproblem. Och det kan ju också vara så att man ser det som att man vill främja enskildas yttrandefrihet genom att ålägga internetoperatörer att kommunicera viss trafik. Det gör man kanske inte huvudsakligen genom yttrandefrihetsregleringen utan olika typer av telekomreglering och vidare. Men det är klart att det får en yttrandefrihetsdimension om man ser det som att internetoperatörer ska ha vissa skyldigheter att behandla och skicka vidare all trafik på lika villkor till exempel. Så det är definitivt en fråga att diskutera. Och det sista jag tänkte ta upp då är, innan vi släpper in övriga här, är frågan om anonymitet då, som ett skydd för yttrandefriheten. I praktiken kan ju anonymiteten ofta fungera som ett skydd genom att folk kan utsättas för repressalier till exempel eller råka illa ut när de yttrar sig. Och kan man då uppträda anonymt så kan det vara så att säga, främja viljan att träda fram och säga någonting. Samtidigt är det ju så att vi känner ju ingen generell rätt i lagstiftningen idag att få yttra sig anonymt. Det är ju på så specialområden, till exempel tryckfrihetsförordningen, yttrandefrihetsgrundlagen, där vi har det speciella systemet att någon annan tar på sig hela ansvaret. Då kan alla andra som medverkar i processen vara anonyma och vara skyddade. Men det är ju inte riktigt den situationen som typiskt sett finns på internet så att säga, där det är ingen som egentligen tar på sig ansvaret, men ändå så kan man argumentera för att de som så att säga, förmedlar det här inte vill ha något ansvar heller. Så där har vi ju lite en annan situation. Däremot kan det ju vara så att olika åtgärder som staten gör för att förhindra folk från att vara anonyma i praktiken genom att förelägga dem och så att säga, förelägga operatörer att lagra trafikuppgifter, det som diskuteras här med det datalagringsdirektivet till exempel. Sådana åtgärder kan ju ifrågasättas om de är godtagbara ur ett integritetsperspektiv och så vidare. Men det är ju lite en annan fråga då om man så att säga, hur mycket åtgärder får vidtas för att förhindra att någon är anonym eller se till att någon är spårbar. Och på samma sätt kan det ju finnas regler i det enskilda fallet som hindrar att någon
Alltså att en myndighet försöker spåra och identifiera en person, till exempel att med hänvisning till integritetsskyddsbestämmelser så kan det anses vara oproportionerligt i ett enskilt fall. Men som sagt, vad det är, normalt sett så har man ju ingen, man har ingen så att säga positiv rätt att yttra sig anonymt i alla sammanhang, enligt lagstiftningen idag i alla fall, utan det är på de här specialområdena. Så, det var min bild av egentligen den rättsliga regleringen som den ser ut idag. Nu tänkte jag att vi skulle lägga nästa pusselbit. Det är att Johan ska få prata lite om det internationella arbetet och hur regeringen arbetar internationellt för det man kallar friheten på nätet. Och sen efter det så ska vi liksom försöka knyta ihop allt det här och diskutera det tillsammans i soffan här. Varsågod Johan. Tack så mycket. Jag vill börja med att säga tack så mycket för att vi kom hit. Jag heter Johan Hallenborg och jag jobbar på Utrikesdepartementet på en enhet som jobbar med internationell rätt och mänskliga rättigheter. Det är andra gången jag har fått komma hit faktiskt och rita och berätta lite om det vi håller på med. Och precis som alltid när man får komma till de här sammanhangen så känner jag en väldigt stor ödmjukhet inför den här samlade kunskapen och erfarenheten som sitter här. Vi kan bara drömma om det, men vi är väldigt tacksamma att vi får vara en del av detta. För det är lite det som är poängen med det vi försöker göra. Vi försöker koppla ihop det internationella perspektivet med det vi jobbar med nationellt. Och då kan man ju börja fråga sig, varför gör vi det? Varför tycker vi att det är viktigt? Och det finns några olika anledningar. En är ju naturligtvis att mänskliga rättigheter i allmänhet är en grundpelare i den svenska utrikespolitiken, och det känner ni alla till. Det har ju varit så under lång tid, och i det arbetet så är yttrandefriheten en av de viktigaste prioriteringarna för oss. Mänskliga rättigheter hänger ju ihop naturligtvis, och alla rättigheter är beror av varandra och på varandra, men av tradition vet ni att yttrandefrihet i Sverige har varit en prioritet, och det är även så i utrikespolitiken. Och när vi nu ser att internet och de nya teknikerna har blivit så fantastiskt grundläggande för människor att kunna använda sig av för att uttrycka sig, då är det också centralt för oss att lyfta fram att yttrandefrihet måste gälla även där. Så här är lite av bevekelsegrunderna. Vår utrikesminister Carl Bildt tog för ett par år sedan fram just den här aspekten och sa att vi måste bli bättre på att främja yttrandefriheten på internet. Det är inte okej att människor kastas i fängelse eller förföljs eller så bara för att man uttrycker åsikterna på internet. Vi måste arbeta för att stärka det här skyddet. Så det var lite så arbetet tog fart rent praktiskt. Man kan väl säga då att vi är inte ute efter att etablera nya mänskliga rättigheter. Grundförutsättningen är att de rättigheter som finns i det internationella systemet, de finns där och de räcker. Problemet är implementering. Vi behöver bli bättre på att förstå hur de här rättigheterna ska appliceras på internet, men vi behöver inte nya mänskliga grundläggande rättigheter. Så det är en grundförutsättning för oss. Så det är lite om varför vi gör detta, och nästa fråga blir då vad är det vi gör för någonting? När vi började titta på hur man skulle kunna arbeta här så såg vi att det finns flera spår att arbeta i. Det finns dels de stora internetforumen naturligtvis, internetdagarna är ett, men det finns också internationella fora som Internet Governance Forum och ICANN och många andra som av tradition har varit ganska tekniskt inriktade. Där har vi en arena. Sen har vi den arenan där vi själva jobbar ganska mycket i till vardags, nämligen MR-arbetet i FN, mänskliga rättigheter i FN. Då har vi framförallt rådet för mänskliga rättigheter som finns i Genève. Men så har vi också generalförsamlingen såklart i New York. Så vi såg rätt så snabbt att det finns flera olika arenor, men att det finns en disconnect här mellan de här. I internetforumen pratar man ganska sällan om mänskliga rättigheter. Och i mänskliga rättigheter-forumen, där pratas det väldigt sällan om internet. Så här upplevde vi att här finns det en brygga, här finns ett gap som vi behöver brygga lite.
För att attackera det här då så bestämde vi oss ganska tidigt, det här var under det svenska ordförandeskapet i EU för ungefär 2 år sedan, att stödja FNs specialrapportör för yttrandefrihet. Det är en man från Guatemala som heter Frank LaRue. Han approcherade oss och vi så att säga, lyssnade gärna på honom. Han ville bredda kunskapen om och fördjupa också kunskapen om yttrandefrihet på internet. Han är en oberoende expert som utses av FN. Vi valde att stödja hans arbete med vår tid och vårt engagemang. Det anordnades ett par stycken expertmöten här i Stockholm där Carl Bildt och Frank LaRue tillsammans bjöd in experter för att diskutera detta. Det här resulterade i att rapportören gav en rapport till FN i juni i år som handlade precis om yttrandefriheten på internet. Där han försöker uttolka lite mer i detalj hur de här rättigheterna ska appliceras i en så att säga, internationell kontext. Och många av de principerna ställer vi oss bakom naturligtvis och tycker är viktiga. Vår så att säga, diplomatiska respons på den där rapporten det blev att vi tog initiativ till ett uttalande i rådet för mänskliga rättigheter. Det här var också i juni. Det här uttalandet fick stöd av 40 länder från hela världen. Så att det är inte att se som en västprodukt utan stöd från många länder från det globala syd också. I att välkomna de här principerna, säga att det här arbetet är viktigt och att mänskliga rättigheter gäller online precis som offline. Där har ni väl en catchphrase som vi har sliter på rätt så mycket. Frank LaRue fortsatte att arbeta med den här analysen av vad yttrandefrihet på internet innebär. Han presenterade en andra rapport nu till generalförsamlingen i oktober och det är första gången som vi har sett 2 stycken rapporter om yttrandefrihet och internet som har kommit till FN. Och det här tycker vi är bra. Det här är en process som vi stödjer. Det här gör också att den här frågan är mer och mer på agendan inom FN, vilket är viktigt. Hur går man vidare då när det gäller Genève och rådet för mänskliga rättigheter? Ni har säkert, ni som följer rådet, vet att det är ett relativt bitvis problematiskt arbetsklimat. Det är många länder där som kanske inte är så progressiva när det gäller mänskliga rättigheter. Men icke desto mindre är det FNs viktigaste policyskapande institution för mänskliga rättigheter. Så vår uppfattning är att rådet behöver trots allt engageras. Vi valde att i september presentera ett förslag till rådet som sedan antogs. Det handlar om att till våren vid nästa möte så kommer en expertpanel vid rådet att diskutera frågorna om yttrandefrihet och ny teknik. Så nu är frågan formellt på MR-rådets agenda och det tycker vi är väldigt bra. Vi hoppas att det blir en bra diskussion också. I det andra spåret som handlade om de här internetfora har vi framförallt jobbat i det som heter IGF. Tillsammans med våra kollegor från andra departement, främst näringsdepartementet, som har huvudansvaret för IGF, så har vi försökt att mainstreama eller integrera ett rättighetsperspektiv i de diskussioner som förs där. Vi har nu varit aktiva vid 3 IGF och till vår glädje kan vi konstatera att de här lite mer mjuka frågorna kring rättigheter och deltagande, de är betydligt mer närvarande på IGF nu än vad de varit tidigare. Det är inte bara vår förtjänst. Vi har märkt ett väldigt stöd från det civila samhället och från några andra regeringar också i detta arbetet. Men jag vågar påstå att många gör bedömningen att rättighetsdiskussionen är betydligt mer utvecklad nu än bara för några år sedan på IGF, vilket vi välkomnar. De här olika arbetena kännetecknas av några grundläggande principer och en viktig sån det är det som vi kallar för multi-stakeholderism, att alla internets intressenter ska få vara med när vi pratar policyfrågor om internet. Och vi försöker arbeta på det sättet även här. De mötena vi har haft här har varit för samtliga intressenter. Den debatt som vi nu planerar till MR-rådet kommer också att vara en multi-stakeholder-debatt. Integreringen i resten av arbetet här tyckte jag kanske framgick tydligast av IT-ministerns tal alldeles nyss där hon tryckte väldigt starkt på det här. Att det här är inte bara en del av den nationella agendan utan också den internationella. Vårt arbete är en del av den digitala agendan och vi kan också konstatera att
Alla tre delarna inom utrikesdepartementet jobbar mot samma mål. Vi har tre delar som ni vet, utrikespolitik allmänt och sen har vi bistånd och handel. Biståndet har tagit väldigt stora viktiga steg framåt i att stödja olika typer av nätfrihetsprojekt. Stöd till organisationer men också till individer för att främja deras yttrandefrihet. Handelssidan har tagit initiativ till ett stort rundabordsmöte som var förra veckan där man diskuterar företagens ansvar mer av ett CSR-perspektiv. Handelsministern själv deltog vid det här mötet förra veckan och jag skulle våga påstå att för några år sedan hade det varit ganska svårt att föra en så öppen diskussion med kring företagens ansvar för sin verksamhet när det gäller frihet på nätet. Hur går vi framåt och vad ligger framöver? Vi kommer fortsätta, som jag sa, i MR-rådet i Genève, men också inom ramen för IGF. Jag tror det är viktigt att vi fortsätter att titta utanför de här forumen också. För trots allt så är det ganska svårt att bygga koalitioner i de här sammanhangen. Därför så deltar vi också i en del bilaterala initiativ som handlar om att få tillsammans grupper av länder som tänker ungefär likadant. Och här är det viktigt för oss att inte bara ha länder från nord eller från väst, utan viktiga länder från syd är också viktiga att försöka få med. Jag tänker till exempel på Brasilien, Sydafrika, Indien, Indonesien, stora viktiga demokratier i syd som på olika sätt är på väg in i att bli stora viktiga spelare. Men som kanske står och vacklar lite när det gäller frihet på nätet, när det gäller mänskliga rättigheter på nätet. Om man pratar trender här så är väl en sån trend det senaste året att kontrasterna har skruvats upp lite mellan de som vill jobba för yttrandefrihet på nätet, mänskliga rättigheter på nätet och de som vill se en helt annan reglering av internet. Och framförallt en tydligare, hårdare reglering. Ett tydligare statligt ägande av policy på internet. Den här kontrasten har absolut skruvats upp och vi ser nu hur länder som Kina och Ryssland med flera mobiliserar kraft för att arbeta emot det som vi vill jobba mot eller för. Där har vi en trend. En annan trend som vi ser det är att frågorna om mellanhänderna, intermediärerna, kommer att vara jätteviktiga i det internationella sammanhanget framöver. Det finns otaliga lagförslag överallt som på olika sätt aktualiserar den här frågan. Så här har vi en viktig sak. CSR-frågorna kommer fortsätta att vara jätteviktiga. Hur företagen kan arbeta för att främja frihet på nätet eller yttrandefrihet på nätet. Där är ytterligare en trend. Vissa pratar om en rätt till internet. Eller skulle vara någon form av rätt till uppkoppling. Och det finns också vissa länder där sån lagstiftning har tagits. Till exempel grannlandet Finland, om jag förstår det här rätt. Vår hållning är att det finns ingen mänsklig rättighet till internet. Men däremot så har stater en skyldighet att främja den så att säga, omgivning som människor har. Så man ska kunna uttrycka sig så mycket som möjligt och så fritt som möjligt. Och i där ligger också naturligtvis en skyldighet att se till att internet också fungerar så bra som möjligt. Så även om vi inte pratar om en rätt till internet så pratar vi om en skyldighet för staten att se till att internet fungerar så väl som möjligt. Jag ska bara avsluta med att säga att till våren kommer vi att anordna ett forum här i Stockholm som vi kallar för The Stockholm Forum on Internet Freedom and Global Development. Där vi ser det lite som fortsättningen på samarbetet med Frank LaRue. Vi vill skapa ett forum där cirka 350 människor från hela världen kommer samman för att diskutera hur internetfrihet kan främja global utveckling. Genom bistånd, men kanske framförallt genom entreprenörskap och genom människors egen kraft att verka. Så det blir det första forumet av det slaget och det blir i april nästa år. Jag tror jag stannar där och säger tack så länge. Tack så mycket Johan. Ja,
Då ska vi ha ett litet samtal här, och som sagt, ni kan börja fundera på era frågor så ska vi släppa in er om en liten stund. Men jag tänkte börja med att fråga Staffan, hur ISOC, vad är ISOCs policy på det här området när det gäller öppet internet och frihet på nätet? Kan man säga något om det? Ja, det är ett väldigt stort område, men ISOC har givetvis från första början varit en förkämpe för det vi slarvigt kallar för öppet internet. Så är det ju. Och har The ISOC, eller Internet Society som den förkortningen betyder, stammar ju egentligen ur ett internationellt samfund som mer definierades av tekniker när det började. Det har varit nära integrerat med IETF, ett av de centrala standardiseringsorgan som tar fram tekniska standarder för internet. Och det är fött ur ett teknikersamfund, så att säga, hela Internet Society som sådant. Mm. Från den kulturen, om vi ska leka antropologer eller något liknande här, så kommer just synen på det är ju teknikursprung, det börjar i internet, och långt där borta i fjärran så finns det nationalstater, det finns reglering, det finns lagstiftning, men det är internet som är mittpunkten och utgångspunkten. Det här blir ju sen ganska paradoxalt när man tar ett juridiskt perspektiv som kommer från andra sidan, som kommer från nationalstatens reglering och börjar i den änden istället. Mm. Men det är det som är intressant också, att just det här, hur förhåller sig de här storheterna till varandra, öppet internet rent tekniskt och så att säga den MR-regleringen som vi har pratat om här också. Vi kan väl säga det att ISOC har väl tagit fram en del policy paper som till exempel sån här DNS-blockering och sådana här saker som jag nämnde, som är sätt att så att säga begränsa nätet av hur man har, där man så att säga tar ställning till om det är, hur man ser på det. Mm. Den globala organisationen ISOC rör sig nu i sitt innehåll så att säga. Det, från att ha varit som sagt, komma från tekniksidan, röra sig mer i riktning mot åsikter om själva filtreringsmekanismen som har kommit, och det har skrivits en policy här för några veckor sedan, har den släppts av ISOC som organisation, vad man tycker om filtrering i domännamn till exempel. Och det har kommit ytterligare en policy just om mänskliga rättigheter. De är purfärska för sammanhanget. Ja. Va? Det, vi har inte riktigt hunnit sätta oss in i det. Nej, vi har inte hunnit läsa dem allt för djupt själva än. Men det är en väldigt intressant utveckling eller trend, om man så vill, att man börjar tala om den här typen av frågor också i Internet Society. Mm. Tack. Nils, vad säger du som kunnig på den traditionella, gamla, fina tryckfriheten? Vad säger du om de här nya frågorna vi pratar om här idag? Vad säger din kompass om det här? Det finns inga nya yttrandefrihetsfrågor. Inget är nytt under solen? Nix. Ingenting är nytt under solen. Titta på den där vignetten här. När .se ska illustrera att vi driver internet framåt. Vad använder man för symboler? Några kugghjul från 1500-talet ungefär. Va? Och det är faktiskt så att det är ingenting som är nytt. Utan det handlar i grunden om att människor ska få tänka fritt. De ska få distribuera de här åsikterna på olika sätt. Och först efter att de har blivit offentliggjorda ska man då kunna ställas till svars för dem. Va? Och de här frågeställningarna, de tar sig olika uttryck under olika århundraden. Men som sagt, det finns ingenting som är nytt egentligen. Om jag får ta två historiska paralleller utan att det här blir något historieseminarium av det, så kan man ju säga då att under 1700- och 1800-talet, när vi då hade fått vår tryckfrihetsförordning, så kunde man ju då tycka att då var ju allting superenkelt, va? Det som hade det här extra förstärkta grundlagsskyddet, det var sånt som var kört i en tryckpress, punkt och slut. Men så enkelt var det inte, utan de rättslärda la sina pannor i väldigt djupa veck och funderade på det här med stentryck, ska det vara med? Och tryckt skrift, det tog fasta på att det var talskrift som man då hade satt på pränt. Så bilder föll utanför grundlagsskyddet. Så det var väldiga diskussioner då vilken teknik som skulle inkluderas i grundlagsskyddet. Och så har det fortsatt. Så den frågeställningen är inte ny. Och när det gäller just den här med distributionen,
så kan man ju då säga att det är ju liksom något som är oerhört centralt. Man kan ju liksom få tänka och du kan få trycka upp vad du vill, men kan du liksom inte förmedla det till andra människor och påverka dem i en politisk riktning eller vad det nu kan vara, så är det ju egentligen inte något värde med den här rättigheten. Och det kan vi ju se då under andra världskriget, så användes ju då en hel del gamla paragrafer som bara låg och skvalpa i grundlagen. Men det gjorde man också ingrepp att vissa tidningar fick då icke distribueras på allmänna trafikanstalter. Mm. De fick inte distribueras ut över landet. Och det där drog man lärdom av när man då gjorde den tryckfrihetsförordning som i stort sett gäller idag, som trädde i kraft 1 januari 1950. Och där skrev man då in att en allmän trafikanstalt fick icke vägra att distribuera en skrift på grund av dess innehåll. Det var liksom en lärdom man hade dratt av att det då fanns en möjlighet för statsmakten att vidta administrativa åtgärder som då ströp yttrandefriheten. Så då skriver man in det där. Och det här tycker jag man kan ta med sig in nu när det gäller de nya frågeställningarna då med internet och distributionen och blockering och så. Och att man då lagstiftade kring det här efter kriget berodde ju på att det fanns egentligen bara Kungliga Postverket som distribuerade skrifter. Mm. Men sen har det då levt kvar, och idag om man tittar på PTS som då kikar på distributionsformerna, så konstaterar ju de att idag finns det egentligen bara två stycken, och det är Posten och det är då Citymail. Det är egentligen bara två aktörer, varav den ena är närmast är försumbart och den andra dominerar helt och hållet. Så där tycker jag då att där är det motiverat att den här lagregleringen fortfarande finns kvar som vi fick då 1950. Och sen kan man ju då fundera på när det gäller just internet. Och om vi riktar in oss på det här ledet, alltså på IP-nivå, alltså internetnivå, där man då som konsument då går till en leverantör av en internettjänst, så finns det ju då uppåt en 250 som då har anmält till PTS att de bedriver den här verksamheten. Så där finns det ju en helt annan bredd som gör att, vad jag begriper i alla fall, så finns det egentligen ingen anledning att lagstiftaren går in och klampar och ställer till det här, utan låter marknaden så att säga reglera detta. Va? Mm. Nu skenar jag iväg lite här. Ja, men det är absolut. Jag tar stopp. Det är absolut. Om det inte är något nytt, hur ser du på det här med att man i olika sammanhang, staten beslutar i form av domstolsbeslut om att saker ska blockeras till exempel. Jag menar, vi har ju pratat om tryckfriheten, och där är ju en princip att det är någon som träder fram och tar ansvaret, och då kan man så att säga låta alla andra som deltar i distributionen vara fria från ansvar. Hur ser du på den frågan när det inte finns någon så att säga, på samma sätt på internet som tar det ansvaret? Hur ska man ändra? Fast du har ju samma fenomen idag. Ger du ut en bok och inte vill figurera med ditt namn där, så trillar den in under grundlagsskyddet ändå. Och då har man liksom tänkt sig som så att författare och de som då på olika sätt har medverkat till innehållet i den här boken, de ska kunna gå fria. Och hittar man inte då författaren, så går man vidare i en ansvarskedja som precis. I sista hand. Men passar det på internet, då är vi ju i mellanhandsansvaret då, så att säga. Då blir ju internetoperatören ansvarig, och det kanske vi inte vill. Nej, och i synnerhet inte då som internetleverantörerna har ju liksom inte någon rätt att gå in och titta i innehållet. Nej. Och kan du inte titta i ett innehåll, då kan du heller inte ställa till ansvar för vad du distribuerar. Men alltså, det är väldigt sinnrikt och utklurat så att säga det som finns i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen när det gäller det här, för posten kan aldrig bli betraktad som spridare. De är uttryckligen undantagna ifrån ansvar eftersom de då har den här skyldigheten att distribuera någonting oavsett vad det innehåller. Så liksom en postmästare, även om han ser oj, det här är hets mot folkgrupp, detta är förtal av Persbrandt eller vem det är, va? Så har han ändå en skyldighet då att se till att det här distribueras. Och
Postmästaren eller posten kan då aldrig ställas till ansvar för det. Och det tankesättet går även det att föra över på internet, tycker jag. Vi släpper in Patrik här också. Hur ser du, eller hur ser internetoperatörerna och Telia Sonera speciellt på sin roll i relation till det här? Dels liksom öppet internet, dels i relation till yttrandefrihetsfrågorna. Vad är liksom er ingång i det här? Först skulle jag vilja bidra till de här breda penseldragen. Breda, men inte desto mindre oerhört viktiga. Och det är ju det att en nyhet måste man ändå säga med internet är att det är en global företeelse och en global liksom trafikstruktur. Och därför så är det viktigt att gissa, den svenska regeringen också har resonerat kring oerhört viktigt hur vi hanterar yttrandefriheten och begränsningarna i yttrandefriheten här hemma i Sverige, därför att de begränsningar som vi då kanske ändå inför kommer andra länder runt om i världen som kanske är mindre öppna och transparenta att nogsamt följa hur vi hanterar de här frågorna. Det tror jag är en viktig aspekt här. Och därför är det väldigt viktigt och bra att alla tre ministrarna på utrikesdepartementet och regeringen på det sättet tar tag i de här frågorna, skapar en dialog på internationell nivå för att föra sakerna framåt och etablera säkra friheten på nätet. Och sen är det då internetoperatörernas roll, och det som har tillkommit här ganska nyligen får man ändå säga, det är ju att FN i juni tror jag det var det här året har fastställt ett ramverk som man brukar kalla för Protect, Respect, Remedy, där FN tydliggör att stater, deras uppgift är att skydda de mänskliga rättigheterna, medan affärslivet vad gäller alla typer av industrier, inklusive telekom då förstås, har till uppgift att respektera mänskliga rättigheter. Och nu pågår då ett arbete både bland stater och företag i alla olika branscher att förstå vad... Nu vet vi detta. Stater ska skydda, företag ska respektera. Vad innebär det här i praktiken och vad kan vi företag göra för att leva upp till de här förväntningarna? Johan nämnde att ni allt oftare, det här är en viktig policyfråga på en internationell nivå, liksom mellanhändernas roll. Så att säga, ni hamnar oftare och oftare i skottgluggen där. Hur ser du på den utvecklingen? Ja, det gäller att hålla emot. Men då måste jag fråga, om det gäller att gå emot, varför går ni då med på att polisen vill att ni ska spärra vissa sidor? Varför går ni med på det? Det var ju, kom ju till efter politisk påtryckning av Thomas Bodström att man skulle ingå... Du tänker på barnpornografi. Ja. Alltså, om ni ska hålla emot, varför accepterar ni sånt här? Man kan ju tycka att barnpornografi är ingenting som är försvarbart på någon led. Men är det där ni sätter gränsen? Olaga våldsskildring, kan ni tänka er att lägga på mer? Alltså, har ni börjat på ett sluttande plan eller finns det någon fara i det? Ja, absolut finns det en fara i detta. Men jag vill börja med att säga att de allra flesta av våra kunder, de allra flesta av våra ägare, de allra flesta av våra anställda och media och samhället i stort är eniga om att om det finns någonting som man kan göra mot bilder på sexuella övergrepp mot barn, då ska detta göras. Det här är ett branschsamarbete som sker i Sverige och i en rad andra länder. Och det är också förstås precis den frågan du tar upp, Nils, någonting som jag diskuterade med Frank Larue bägge gångerna han var inbjuden av svenska regeringen här. Och också i hans texter finns ett bejakande och förståelse för att just blockering av bilder på sexuella övergrepp på barn är acceptabelt. Men det finns ju ingenting som är så bra så det inte kan bli bättre. Och förutom det här att vi gärna ser att fler aktörer deltar i det här arbetet mot bilder, så vill jag först nämna det som jag tror du nämnde i ditt inledningsanförande, att man får aldrig glömma bort att det absolut första momentet i att angripa bilder på sexuella övergrepp på barn på internet är att försöka få bort det.
Det får man inte glömma bort. Man kan inte luta sig bara mot blockeringen. Sen så kan man titta på, kan man genomföra det här bättre tekniskt än vad som sker idag? Kan vi göra det tillsammans? Vi har nu ett initiativ från kommissionären Nelly Kroes inom EU, där vi inom hela ICT-kedjan ser hur vi kan jobba med de här frågorna. Och sen kommer de här besvärliga frågorna med alltså bristande rättssäkerhet, kan man säga. Där det är, man kan inte överklaga det här, att den som hamnar på, den som polisen sätter på listan kan inte överklaga detta. Och sen den frågan som inte minst Telia Sonera har pekat på här under de senaste åren, att det brister i transparens. Det finns ingen tredjepartsinsyn. Vi skulle mycket gärna välkomna någon sorts system där någon, för att öka trovärdigheten i vårt arbete, kunde ha insyn i de här diskussionerna mellan bransch och rättsväsendet genom polismyndigheten, hur den här blockeringen går till. Så där brister det. Så ingenting är så bra så det inte kan bli bättre. Johan, vi pratade ju om det här att ni hade utgått både från de som kommer från öppet internetvärlden och de som kommer från MR-världen och så försökt få det här att mötas. Har ni blivit något klokare på liksom hur man ska se på det här samspelet eller förhållandet egentligen mellan öppet internet och, alltså, öppet internet, så att säga, stöder man öppet internet så stöder man yttrandefriheten. Eller så att säga, handlar det om att yttrandefriheten i större utsträckning måste användas för att skydda det öppna internet? Eller handlar det om både och? Eller hur ska man se på det här? Jag tror man ska vara lite försiktig när man säger öppet internet. För menar man öppet internet att allt ska vara tillåtet, då går man lite fel. Mm. Precis som du sa så finns det ju liksom i den internationella rätten överenskommelser kring att vi är överens om att vissa begränsningar måste det finnas på yttrandefriheten. Men inom ramen för de begränsningarna så vill vi arbeta för att nätet i allt annat väsentligt ska vara öppet och fritt. Så att det får man försöka kvalificera då, att inom ramen för de mänskliga rättigheterna så vill vi att nätet ändå ska vara öppet. Det som är intressant med det här är ju att vi är ju väldigt, så att säga, beroende av civilsamhället när vi jobbar här, och det är vi gärna. Till exempel vännerna här på .se som vill någon mån får sägas utgöra civilsamhället, men också av myndigheter, experter som du själv och så. Vi är väldigt beroende av dem för att driva den här diskussionen vidare, inte minst på den internationella nivån. Det vi ser är ju att det finns ju dels liksom traditionella MR-människorna som tittar på juridiken, som tittar på det rättsliga ramverket, som tittar på konventionerna, deras tillämpning, tittar på FN, Europarådet och så vidare. Det är civila samhället som inte har jobbat mycket med internet. Och sen har vi internetsfären som naturligtvis bara jobbar med internet eller har gjort och sett frihet. På denna sidan upplever jag att man ser ofta staten som huvudproblemet. Liksom. Medan på andra sidan så är staten del av lösningen. Liksom. Mm. Så att, det hettar till när man börjar, så att säga, när vi börjar liksom komma in lite mer i detalj. Det är då det hettar till lite grann. Hur kommer man att klara? Jag måste säga att jag tycker att den här diskussionen har utvecklats under de senaste åren. Jag tycker att man har kommit betydligt närmare varandra. Mm. Staffan? Jag är jättefascinerad av att höra det på det här sättet. Jag kan bara säga att jag håller med om det. Det finns någon slags tvådimensionell syn här i världen. Medan det Johan har argumenterat om tidigare, multistakeholderism, innebär att det är flera inblandade typer av deltagare. Någon klok människa har sagt att den som är utrustad med skiftnycklar går runt och letar efter muttrar. Och ska man vara lite raljant i den här, vad ska vi säga, tvådimensionella bilden, lagstiftare respektive de som blir utövad lag över, då är det klart att då har vi skiftnycklar, då har vi muttrar och då har vi någon som lyder, och allt är paketerat i nationalstaten. Och för att replikera lite på Nilsen tidigare, det, frågeställningarna är inte nya, det håller jag med om, men vem som avgör frågeställningarna, det är högsta grad nytt.
Vi har många typer av aktörer. Det är inte bara staten och styrda nu för tiden. Det är väldigt lätt att fastna i det sättet att tänka när man talar lagstiftning. Men det finns många aktörer som fattar beslut som påverkar folks vardag vid sidan av lagstiftningen. Och det är ju lite av poängen med multistakeholderism. Det är inte bara lagstiftning dikotomt, så att säga. Nils, sen ska vi släppa in med lite frågor också. Ja, nej, men alltså, för att jag inte ska bli missförstådd, naturligtvis så måste yttrandefriheten ha sina begränsningar. Frågan är var de där begränsningarna sätts in. Och det är där jag blir nervös när det då drabbar distributionsledet. Men att man ska få ge uttryck för och ta del av information. Och det är först efter när man då har offentliggjort den som man då ska bedömas utifrån den här brottskatalogen som du redovisade förut, om det då är brottslighet, hets mot folkgrupp etc. Så därför blir jag nervös när de här telebolagen här nu säger då att jo, men alla är överens om att barnpornografin är något så förkastligt. Politiker, media, kyrkan och allt vad du räknar upp. Va? Men är det kriteriet för vad vi ska förbjuda? Mm. Om alla är överens om det utom en liten förvirrad minoritet. Mm. För det är ju alltid minoriteterna, alltså de som går emot strömmen, de som uttrycker både tokiga och vidriga åsikter. Det är alltid, det är för dem tryck- och yttrandefriheten finns. Va? Alltså, de som uttrycker väl etablerade åsikter på ett välformulerat sätt, de kommer alltid att få yttra sig. Utan den tar ju sikte på att skydda just avvikarna. Mm. Och därför menar jag att jag blir nervös när man liksom börjar att angripa distributionsledet, att det är där man ska spärra. Va? Barnpornografin ska liksom... De facto är det ju så idag, alltså, om man går utanför TF och YGL, du är ganska fokuserad på TF och YGL, men att så till exempel upphovsrättslagstiftningen tolkas på det sättet att man kan förelägga en internetoperatör att göra någonting. Så att uppenbarligen är det så att, och det ligger ju så att säga, upphovsrätten är ju delvis utdefinierad från TF och YGL, så där får man liksom ett yttrandefrihetsproblem men som inte är ett TF och YGL-problem då till exempel. Mm. Nu kanske vi blir lite juridiskt interna, men... Nu vill jag gärna höra vad ni har för synpunkter och frågor. Och vifta så finns det folk med mikrofoner som kommer fram. Om ni vill ställa någon fråga eller har någon kommentar. Just det. Så de ser ut. Allt är glasklart. Ja, vi fortsätter gärna. Jag tänkte mer att vi har mycket att prata om. Vi får fundera en liten stund då, så får ni se om ni har några frågor så småningom. Hur ser ni på det här med anonymiteten som ju ofta diskuteras som en egenskap på nätet? Att det är så att säga, beroende på hur kunnig man är så att säga, rent tekniskt, så är det ganska lätt att, eller om man är kunnig så kan man relativt lätt uppträda utan att man kan spåras. Och det kan ju så att säga i UDs kontext när man ska till exempel stödja frihetskampen i totalitära regimer, kan det vara något viktigt att stödja då? Och jag tror att en del av det här biståndet inriktat på den typen av tjänster som gör att man kan agera anonymt på nätet. Hur ser ni på det så att säga i förhållande till liksom yttrandefriheten mer generellt? Det är, liksom, är det det som är lösningen, det här med anonymiteten? Är det så vi ska lösa yttrandefrihetsproblemet eller... Jag kan bara på liksom ett generellt plan, precis som du sa, jag menar, om folk inte hade kunnat vara anonyma i den utsträckning man har kunnat, då hade vi ju inte fått reda på väldigt, väldigt mycket som vi nu har tillgång till. Och det är inte bara den arabiska våren, det här började ju flera år före dess. Mm. Jag hade själv förmånen att få vara på plats i Burma 2007 med munkupproret där. Och bilderna som kom ut därifrån hade aldrig kommit ut om inte det hade varit en någorlunda fungerande anonymitet. Nej. Så att när vi har jobbat med just den frågan så tittar vi lite grann på vad LaRue har skrivit om det här. Och grundförutsättningen måste vara den att man ska kunna få lov att vara anonym. Denna anonymitet ska bara kunna slås igenom i väldigt specificerade av rättsstaten givna parametrar. Mm. Och då kan man så att säga rent tekniskt vara anonym, då kan inte ens rättsstaten slå igenom. Och då är väl min
min fundering i de här sammanhanget, finns det inte alltid någon slags spänning mellan det här att antingen kan man så att säga försöka eller kunna identifiera någon som faktiskt gör ett yttrande, i alla fall i en demokrati då, som är otillåtet, som är faktiskt är ett missbruk av yttrandefriheten. Om man så att säga att man rent tekniskt inte kan det, blir det inte då ett väldigt stort tryck, åtminstone politiskt, så att säga, att man ska kunna hindra det yttrande från att komma fram åtminstone? Blockering, filtrering, kommer kraven på det blir så mycket starkare när man inte kan så att säga hålla den personen ansvarig som faktiskt har gjort det brottsliga yttrandet? Jag känner själv i alla fall att det finns en spänning där. Jag säger inte liksom att det är ett 1-1 förhållande, men så att säga de frågorna hänger ihop på något sätt, och här tycker jag internet är liksom lite speciellt när det gäller de här frågorna. Jag vet inte vad Nils säger som inte tycker något är nytt under solen, men... Nej, men alltså anonymiteten, det är ju en förutsättning för att sånt som vissa vill hålla hemligt eller skyla undan på något sätt, att den verkligen kommer fram. Så den där är ju oerhört central. Och naturligtvis är det som du säger där, att då kan det ju få till följd att i vissa fall så kommer man inte åt ett yttrande då, eller rättare sagt, du kommer inte åt den som har yppat detta kriminella yttrande. Och då kanske du får köpa det då. Mm. Eftersom det i den andra vågskålen ligger sådana oerhört stora värden. Vi har ju samma diskussion nu när det gäller de här riskkapitalbolagen som bedriver äldrevård på sitt eget lilla speciella sätt. Va? Att där har vi ju nog idag ett resonemang om hur vi ska, åtminstone vill många det, hur ska vi göra så att den personalen också kan lämna uppgifter under anonymitet. Va? Så vi tittar ju även på att utöka den där anonymiteten, inte begränsa den. Men nej, ibland då får man köpa det då. Vi får ta det där att någon går fri. Mm. Och det vill ju till att politikerna håller emot och just ser till de här olika vågskålarna som finns och hur det väger. Ja. Mm. Patrik, hade vi någon fråga? Ja, jag vill bara fylla på här att ur Telia Soneras och branschens synvinkel, hos oss sitter det liksom i väggarna att skydda den personliga integriteten. Och det är viktigt att den här balansen mellan olika intressen görs av lagstiftaren, såsom i IP-lagen, men också sen av domstolen i det enskilda fallet. Och det är därför den här överklagandena har kommit, så att liksom, först lagstiftaren men sen också rättsväsendet får bedöma balansen med de här olika intressena. Och då kommer det, som du är inne på här, en oerhörd frustration från det motstående intresset här då, som vill bryta igenom anonymiteten. Men det är viktigt att den här balansen får ett svar i genom lagstiftningen och rättsväsendet, och att inte operatörerna lättvindigt liksom bara lämnar ut uppgifter. Vi hade en fråga här. Varsågod. Ja, Johan Tjäder heter jag. Och jag skulle vilja bara flika in i den här diskussionen just att problemet med att ställa upp tekniska hinder. Jag tyckte hon var klok, ISOC-ordföranden igår, som sa att man ska inte tillämpa tekniska lösningar på problem som inte är tekniska. Och det är det jag tycker att man gör när man pratar om filter och hinder. För censurens problem i allra största allmänhet är att så fort man censurerar någonting så väcker det en massa frågor och nyfikenhet. Och att det här problemet egentligen måste lösas genom att vi andra, vi som inte står för de här extrema eller konstiga åsikterna, också måste synas i det demokratiska samtalet. Och att man helt enkelt är många fler som kan argumentera emot. Och med internet så har vi ypperliga möjligheter att göra det, var och en av oss. Och det är så som man ska lösa de här problemen, inte med tekniska åtgärder. Mm. Tack för den kommentaren. Och det du tar upp är ju lite grann så att säga, balansen mellan vad som ska vara tillåtet och otillåtet. Och att man så att säga, i viss mån måste tillåta mer saker som idag kanske inte är tillåtet där, och istället bemöta det då. Det är klart att det är, så kan det vara på vissa områden. Men sen har man ju andra områden då som... där det kanske inte fungerar med att bemöta, om man säger att man vill ha en upphovsrätt till exempel och någon distribuerar någonting
i strid med upphovsrätten, så kan man ju säga att ja, då går det ju inte att bemöta det, så att säga, om man har, så då har man lite ett annat problem. Eller barnpornografi, där kanske det inte handlar om att bemöta det påståendet, men det kanske fungerar bra då, om det är någon som förtalar någon, så kan man, så att säga, rätta till det förtalande och sådana saker. Så att, där visar ju också att de här frågorna är lite olika beroende på vad är det för något för intrång i, eller missbruk av yttrandefriheten är det vi talar om, så att säga. Det har också betydelse i det här sammanhanget, helt klart. Där har vi en. Hallå. Ja, hejsan, jag heter Östen Frånberg. Jag kan väl i viss mån betraktas som en av dem som har varit med och byggt internet från början i 20 år. Och man kan väl säga att internet är som ett metallrör invändigt. All trafik kan ju rinna genom detta röret. Det finns ingen begränsning egentligen. Alla paket kommer fram rent tekniskt. Men vad jag skulle vilja höra mer om, det är ju den här lagprovisionen, så att säga. Det här barnporrfiltret som vi inom internetbranschen var med och byggde för ungefär 8-10 år sedan, det gjorde vi ju för att vi tyckte just att barnporrbrottet var ett sånt tydligt brott, så att alla vi som var samhällsmedborgare kände att det var rätt att göra det. Men om man nu tänker sig det som Johan pratade om, de mänskliga rättigheterna, att det finns begränsningar i det. Ser ni som en lösning att vi försöker införa någon teknikalitet för att det som inte får meddelas också förhindras i själva transporten? Kan ni alltså se att man bygger ett filter för olämpliga uttalanden på samma sätt som vi har byggt ett filter för barnporrsajter? Finns det någon sån tanke hos er att man skulle använda internet som teknik för att motverka brott innan brottet är begånget? Vad säger ni? Ja. Ja, nu är inte jag tekniker, men jag tror tekniken utvecklas hela tiden. Och jag tror att vad vi står vid någon sorts vägskäl nu, där vi som Nils också är inne på, det måste vara en gräns här. Barnpornografi, bilder på sexuella övergrepp på barn, är speciellt för redan innehav och snart också själva tittandet är olagligt. Men vi får inte gå längre än så i blockeringen. För gör vi det här hemma i Europa, då har vi det snart på många andra ställen. Och vi står lite inför ett vägskäl. Vi har det här avgörandet i Holland som någon nämnde. Vi har röster som höjs för blockeringsåtgärder på upphovsrättsområdet och så vidare. Och det gäller att säga nej, helt enkelt. Tekniskt, ni tekniker kan säkert lösa det mesta, men det är mer på samhällsnivå det gäller här att förklara att gränsen går här. Hade vi någon mer fråga? Jag tror att tiden är i princip ute här nu. Nej, då nöjer vi oss så. Då ska jag tacka alla deltagare här så hemskt mycket för insatsen. Och det var väldigt intressant. Diskussionen får säkert fortsätta på senare internetdagarna. Det är en del av det här arbetet är, så att säga, att hålla diskussionen levande och försöka utmejsla de här principerna tillsammans i en diskussion. Tack så mycket för att ni var med idag och bidrog till den. Tack. Tack. Tack så mycket.